Hopp för Iran. Hej allesammans! Idag ska vi lyssna på ett personligt samtal mellan två vänner. Olle, som är svensk, och Sara, som är en del av den iranska diasporan. Olle frågar om det nuvarande läget i Iran och Sara delar med sig av sina erfarenheter och tankar med en vision om frihet och hopp om förändring. Innan vi sätter igång med dagens lektion vill jag bara tipsa dig om att du kan gå in på alfrasvenska.se och göra ett gratis nivåtest för att se hur bra din svenska är. Jag lägger länken till hemsidan här under videon så att du enkelt kan hitta till testen. Bra, då kör vi igång med lektionen. Jag såg några klipp på nyheterna igår om protester i Iran igen. Vad är det som händer egentligen? Det känns som att det aldrig tar slut. Jo, det är tufft. Det man ser på nyheterna är bara toppen av isberget. Folk i Iran har fått nog av den islamiska regimen. Det handlar inte bara om ekonomi längre, utan om fundamental frihet. Folk vill ha sitt land tillbaka. Jag förstår. Men finns det verkligen ett hopp om förändring? Regimen verkar ju sitta ganska hårt vid makten med sitt våld. Det är sant att de är brutala, men rädslan har försvunnit. Särskilt efter kvinna-liv-frihet-rörelsen. Vi i diasporan försöker vara deras röst här ute. Vi vill se ett regimskifte, inte bara reformer. Det går inte att reformera ett system som bygger på förtryck. Okej, jag fattar. Men vem skulle styra om regimen föll? Det är det som många svenskar undrar över. Blir det inte bara kaos? Det är en bra fråga. Faktum är att många av oss, och även folk inne i landet, ser prins Reza Pahlavi som en viktig samlande figur. Han pratar inte om att bli kung i första hand, utan om att leda oss genom en övergångsperiod. Jaha, vad är hans roll i så fall? Hans vision är att hålla ihop landet så att vi kan ha ett fritt val. Han kämpar för en sekulär demokrati där religion och stat är helt separata. För oss som älskar vårt hemland är han en symbol för stabilitet och en länk till ett modernt Iran som fanns förr, men i en ny demokratisk form. Det låter ju faktiskt hoppfullt. Men vad kan vi här i Sverige göra? Spelar det någon roll vad vi tycker? Absolut! Ni kan pressa era politiker att sätta mer press på regimen, till exempel genom att terrorklassa revolutionsgardet IRGC. Varje gång ni pratar om Iran hjälper ni till att hålla glöden vid liv. Vi vill bara ha ett normalt land, Olle. Ett land där vi kan fira vår kultur utan att bli fängslade. Jag förstår verkligen din passion, Sara. Det låter som en lång väg kvar. Men jag hoppas verkligen att ni får se det där fria Iran snart. Ska vi ta en kaffe till? Tack, Olle. Det betyder mycket att du frågar. Ja, gärna en kaffe till. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Jag såg några klipp på nyheterna igår om protester i Iran igen. Vad är det som händer egentligen? Det känns som att det aldrig tar slut. Jo, det är tufft. Det man ser på nyheterna är bara toppen av isberget. Folk i Iran har fått nog av den islamiska regimen. Det handlar inte bara om ekonomi längre, utan om fundamental frihet. Folk vill ha sitt land tillbaka. Jag förstår. Men finns det verkligen ett hopp om förändring? Regimen verkar ju sitta ganska hårt vid makten med sitt våld. Det är sant att de är brutala, men rädslan har försvunnit. Särskilt efter kvinna-liv-frihet-rörelsen. Vi i diasporan försöker vara deras röst här ute. Vi vill se ett regimskifte, inte bara reformer. Det går inte att reformera ett system som bygger på förtryck. Okej, jag fattar. Men vem skulle styra om regimen föll? Det är det som många svenskar undrar över. Blir det inte bara kaos? Det är en bra fråga.
Faktum är att många av oss, och även folk inne i landet, ser prins Reza Pahlavi som en viktig samlande figur. Han pratar inte om att bli kung i första hand, utan om att leda oss genom en övergångsperiod. Jaha, vad är hans roll i så fall? Hans vision är att hålla ihop landet så att vi kan ha ett fritt val. Han kämpar för en sekulär demokrati där religion och stat är helt separata. För oss som älskar vårt hemland är han en symbol för stabilitet och en länk till ett modernt Iran som fanns förr, men i en ny demokratisk form. Det låter ju faktiskt hoppfullt. Men vad kan vi här i Sverige göra? Spelar det någon roll vad vi tycker? Absolut! Ni kan pressa era politiker att sätta mer press på regimen, till exempel genom att terrorklassa revolutionsgardet IRGC. Varje gång ni pratar om Iran hjälper ni till att hålla glöden vid liv. Vi vill bara ha ett normalt land, Olle. Ett land där vi kan fira vår kultur utan att bli fängslade. Jag förstår verkligen din passion, Sara. Det låter som en lång väg kvar, men jag hoppas verkligen att ni får se det där fria Iran snart. Ska vi ta en kaffe till? Tack, Olle. Det betyder mycket att du frågar. Ja, gärna en kaffe till. Tack för att ni har lyssnat på det här samtalet. Det är viktigt att vi fortsätter prata om det som händer i världen och stödjer kampen för frihet och demokrati. Vad tänker ni om det Sara berättade? Skriv gärna en kommentar här nedanför. Glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen för fler samtal och uppdateringar. Vi ses i nästa video. Okej, fantastiska tittare. Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på YouTube. Det kallas Super Thanks. Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag. Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion. Adjö!